demokratin. Vi är väldigt glada över att det är så pass många här. Vi är över 20 personer som kommer att delta i det här seminariet som också kommer att spelas in och finnas tillgängligt på Lottakårens YouTube-kanal. Det här seminariet av Unga Lottor i samverkan med Demokratibygget på uppdrag av Svenska Lottakåren. Och Demokratibygget är en ideell organisation som arbetar för att ge kunskaper och verktyg till unga för att skapa förändring i frågor som är viktiga för dem. Och vi har arbetat under en tid med att stärka Unga Lottors möjligheter att göra sin röst hörd i frågor som rör totalförsvaret. Och innan vi kommer gå in på det här mycket intressanta samtalet där vi bland annat har två riksdagsledamöter och en hög chef inom armén, så tänker jag att vi går igenom lite praktiska saker. Vi är glada om ni sätter på er video så att vi kan se er allihopa under det här samtalet. Men vi önskar att ni har er mikrofon avstängd under samtalet. Om ni vill ställa frågor eller göra inlägg så har ni möjlighet att göra det i chatten som finns längst ner till höger. Och Rebecka från Svenska Lottakåren kommer vara den som kommer att hantera de frågor, den chatten helt enkelt. Ja, men nu tänker jag att vi går vidare till den viktiga saken, det vill säga att låta våra unga lottor presentera sig. Varsågod, jag lämnar över ordet till dig, Deborah. Du får vara först ut och presentera dig. Ja, hej. Jag heter Deborah. Jag är 18 år gammal. Jag bor i Strängnäs. Och till vardagen så går jag på gymnasiet. Och då går jag sambeteende. Nästa. Ja. Jag heter Isabel Gustafsson och jag är 19 år och har precis tagit studenten. Jag bor i Helsingborg och just nu håller jag på att leta jobb och gå med i hemvärnet. Och jag heter Matilda Eriksson. Jag är 18 år, jag bor i Örebro och jag går också på gymnasiet och läser till undersköterska på vård- och omsorgsprogrammet. Och de här tre lottorna får representera den lite större grupp av unga lottor som finns bakom dem. Som också är väldigt engagerade och vill göra skillnad idag i Sverige. Det här samtalet kommer att modereras av Maria Öst som är kommunikatör på Svenska Lottakåren. Och jag lämnar över ordet till dig, Maria. Tack så jättemycket, Karin. Jag vill också passa på att hälsa varmt välkommen till er alla och hoppas att ni ska känna att det här är en intressant stund tillsammans med oss. Det är ett angeläget ämne och vi vet ju nu att Sverige håller på att bygga upp totalförsvaret. Det vill säga vi bygger upp det vi behöver för att förbereda Sverige för krig, både militärt och civilt. Och en viktig kugge för ett effektivt totalförsvar, det är ju att vi som medborgare ställer upp och bidrar. Alltså inte bara för att det ju är en plikt, utan också för att vi faktiskt vill försvara de demokratiska värderingar som vårt samhälle vilar på. Så totalförsvaret är ju ett gemensamt ansvar för oss som bor i Sverige, oavsett kön. Och att just kvinnor ska göra ett aktivt val och vilja bidra till vårt totalförsvar, det är någonting som vi inom Svenska Lottakåren brinner väldigt starkt för. Och sedan 1924 så har vi gett kvinnor en arena och en möjlighet att göra precis det. För hos oss så ger vi möjligheten att utvecklas tillsammans, stärka oss tillsammans med andra kvinnor. Just för att våga ta klivet, antingen då in i ett frivilligt avtal inom till exempel hemvärnet eller att stötta en civil myndighet. Både då för totalförsvaret och krisberedskapen eller då till exempel för att göra värnplikt. Det är det här vi vill uppmuntra, att kvinnor ska känna sig att vara delaktiga. Och i det här seminariet nu så kommer vi att fokusera mycket på den militära delen av totalförsvaret. Och även om värnplikten numera är könsneutral, vilket ju är fantastiskt bra, så finns det väldigt mycket kvar att göra för att fler kvinnor ska vilja kliva in och ta plats.
Och varför det är så och hur vi kan bidra till att fler kvinnor kliver in och tar plats, det ska vi utforska tillsammans den här tiden. Och förutom då våra unga lottor så har vi med oss Alexandra Völkner och Alexandra Astrell, båda då ledamöter i riksdagens försvarsutskott, och ställföreträdande arméchef Laura Svanevrede. Varmt välkomna till er också. Ni får hemskt gärna också presentera er lite kort. Alexandra Völkner, ska du börja? Ja, men tack för det. Alexandra Völkner heter alltså jag och sitter i försvarsutskottet och har gjort det sedan 2014, haft den stora förmånen. Sitter faktiskt här just nu i försvarsutskottets sal. Jag var tvungen att hitta ett lite tyst hörn i riksdagen, då kan man alltid hitta på vår utskottssal. Och jag är invald från Sundbyberg och Stockholms läns valkrets, representerar jag i riksdagen. Så jättemycket fram emot det här samtalet. Tack så mycket. Alexandra Anstrell. Tack så mycket. Tack för att jag får vara med. Jätteintressant och verkligen frågor som jag är engagerad i. Jag heter Alexandra Anstrell och representerar Moderaterna i Stockholms län och kommer ifrån Haninge. Eller jag kommer ifrån Jämtland, men jag bor i Haninge. Tack för att jag får vara med. Tack. Laura, varmt välkommen till dig också. Ja, tack så mycket. Och tack för att jag också fått en inbjudan hit. Och det här känns extra roligt. Jag började som Lotta en gång i tiden och engagerade mig ganska mycket i Lottakåren och gick lite befälskurser. Sen öppnade man ju armén och jag sökte och ryckte in som 18-åring direkt efter gymnasiet då. Så att det känns extra kul att få vara med här idag den här timmen. Tack! Härligt, värmer i hjärtat att höra. Jag tänker att vi ska börja med att i alla fall lägga lite bakgrund kring vad är det faktiskt vi pratar om. Så jag tänkte fråga dig, Alexandra Völkner, alltså, vad innebär totalförsvarsplikten egentligen? Ja, men försvarspolitik rent allmänt handlar ju någonstans om att säkra vår säkerhet och verkligen bygga ett starkt samhälle som klarar också att stå emot olika former av angrepp. Och hela försvarspolitiken handlar ju om att hela tiden förbereda oss för det värsta. Och totalförsvarsplikten rent konkret är ju just att om faktiskt det värsta skulle ske, då behöver vi alla hjälpas åt för att säkerställa att vi faktiskt kan leva trygga och att våra demokratiska värderingar kan tryggas och att vi kan bo kvar i vårt fantastiska land. Så att just den totalförsvarsplikt som vi har idag, den infördes 1995 och har tre stycken delar. Det ena är värnplikten, den militära värnplikten, och den är ju också aktiverad idag. Som innebär att alla 18-åringar eller alla som fyller 18 idag får mönstra, eller får fylla i mönstringsunderlaget och sen kallas till mönstring och sen eventuellt då ett antal kallas till också att genomföra värnplikt. Sen har vi ju civilplikten som innebär att man kan få en, ja, med plikt också då kan kallas in för att göra ett civilt uppdrag. Idag är inte den aktiverad, men den finns ändå i lagstiftningen och en del av det kan aktiveras. Och sen den tredje delen då är ju den använda tjänsteplikten som ju handlar om att som sagt, vi kan alla behövas och i det jobb vi gör i vanliga fall kan ju bli ännu viktigare i situationen där vi verkligen när vårt samhälle prövas som absolut mest, och då måste man också fortsätta göra det jobbet. Är man exempelvis kirurg eller den saken skulle lärare, så är man otroligt viktig i totalförsvaret för att det ska fungera, och då fungerar tjänsteplikten så att försäkerställa att vi verkligen alla, att vi alla är där vi behövs som mest, för det är ju det som egentligen totalförsvarsplikten handlar om. Precis, vi har ju alla ett ansvar. Tack så jättemycket. Men Alexandra Anstrell, alltså varför är det viktigt för demokratin då att vi har en totalförsvarsplikt som omfattar alla? Jag tänker att en demokrati innebär ju att alla ska ha möjligheten att delta, och alla i en demokrati ska ju ha både, vi har ju både skyldigheter, rättigheter men också möjligheter. Och då är det ju viktigt med det här att alla som har den här totalförsvarsplikten mellan 16 och 70 år, att man kan och vågar och får och ges möjlighet. Och jag tänker att det är inte alltid, det är så enkelt med
när det inte ens finns kläder i rätt storlek. Eller igår pratade jag med räddningstjänsten där tjejer inte hade omklädningsrum och så vidare. Det är ganska många praktiska saker som faktiskt inte möjliggör för en del människor att kunna delta på samma villkor. Vilket är grunden i demokratin. Att det är vilket demokratin så vi alla här på samma villkor. Och som jag sa, skyldigheter och rättigheter och möjligheter. Jag tänker att det är klart att alla vi måste ju ta ansvar för våran demokrati. Och det gör vi ju inte bara om vi skulle hamna i krig. Utan en demokrati, det måste vi ta ansvar för varje dag. Det kan ju handla om yttrandefrihet. Eller ja, vi ser hur snabbt det gick i Ukraina. Så att det här är verkligen jätteviktigt att vi alla är med. Och jag tror att fler och fler faktiskt är på tå i de här frågorna just nu. Och är mer intresserade med saker som har hänt. Både i våran omvärld men också här i Sverige. Inte minst med pågående pandemi. Ja, men verkligen. Jag håller med dig där att det verkligen är någonting vi behöver försvara varje dag, vår demokrati. Det går så fort. Kan göra det. Och just det här med engagemanget och att faktiskt göra någonting aktivt är ju en av de delarna som Svenska Lottakåren erbjuder, just den möjligheten. Vi är ju en frivillig försvarsorganisation, en av 18. Och i det så har vi ett särskilt uppdrag från regeringen just att bidra med resurser till totalförsvaret och krisberedskapen. Men också i grund och botten just att sprida kunskapen så att fler förstår vad totalförsvaret är och vad beredskapen är. Och just våra grundläggande värderingar. Vi pratar om att stärka försvarsviljan. Helt enkelt. Att vi ska vilja vara med och försvara det fina vi lever i. Så jag tänkte jag skulle vända mig till ungdomarna och just ställa frågan. Men varför har ni valt att engagera er i Svenska Lottakåren? Isabelle? Ja, jag har alltid tänkt att jag vill kunna bidra på något sätt. Men jag har aldrig vetat hur. Men sen så hittar jag Lottakåren. Och jag har alltid varit lite blyg också och vill ta plats med här. Och jag har alltid känt att det är liksom, det känns som en trygg plats att jag ska kunna också ta plats och utveckla mig själv och se saker ur olika perspektiv. Jag har också fått lära mig allt möjligt. Och inte bara lära mig kunskap utan också få träffa jättefantastiska personer som jag är vän med än idag. Och det var ändå, tror jag, cirka 2 år sedan jag började. Och jag tycker att det är jättekul och jag har aldrig känt att jag liksom mått dåligt eller liksom behövt stöd eller någonting när jag varit där. För jag känt att det har jag fått hela tiden. Så jag är jättelycklig i alla fall över att jag har hittat Lottakåren. Ja, vad härligt. Tack så jättemycket. Deboria? Ja. Mitt varför har ändrats över tid. I början när jag gick med så var det att jag skulle stärka upp mig själv. Och hitta mig själv så att säga. Men efter något år eller efter några månader så var det liksom, men jag vill använda det jag har lärt mig till att stärka andra. Och då har jag fortsatt till att men jag vill hjälpa till och hjälpa andra att stärka sig själva. Och i det här typiska manliga samhället har jag fått lära mig att men ta plats. Liksom, och ja, men alltså, jag har fått lära mig att min röst har betydelse. Det är nog det viktigaste. Tack så jättemycket. Matilda? Ja, jag blev ju medlem av en slump när jag skulle gå en kurs. Och jag visste inte heller vad det innebar i början. Men jag förstod ganska snabbt att det här är något fantastiskt. Så under den här veckan som jag var i Revingehed så lärde jag mig ganska snabbt att Lottakåren är någonting som jag borde hålla fast vid. Och jag har märkt stor skillnad på mig själv. Jag har utvecklats väldigt mycket. Och då har jag också känt, och mina familjemedlemmar har känt att jag stärker andra då. Så det här stärk dig själv, stärk andra, stärk samhället. Det betyder verkligen någonting. Och ja, man känner verkligen av det när man är med i Lottakåren. Ja, fantastiskt att höra era varför. Och jag har ju själv varit medlem i, det börjar gå mot 30 år nu. Och jag håller ju med er enormt mycket om precis det ni säger. Att upptäcka gemenskapen, att få stärka sig själv, samhället och andra. Det känns viktigt.
Och som jag sa i inledning då, så idag kallas ju både tjejer och killar till mönstring. Värnplikten är ju könsneutral. Men vi vet ju att det fortfarande i Försvarsmakten är en högre andel män. Av förklarar jag själv naturligtvis. Men hur ser statistiken egentligen ut när det gäller andelen tjejer och killar som gör värnplikten? Och är det ett problem att inte fler tjejer gör värnplikten, Laura? Ja, om vi tittar på statistiken här så är det ungefär, en årskull består ungefär 100 000 17-åringar som ska kallas för mönstring. Och, eller 18-åringar. Och utav dem så är det ungefär 15 000 som kallas för mönstring. Och behovet ligger just nu i Försvarsmakten på runt 5 000 stycken individer. Och fördelningen procentuellt kan vi säga att ungefär 70-80% är män. Och runt 20% är kvinnor som kommer in och genomför mönstring. Och Försvarsmakten tittar ju inte på att det ska vara 50-50, utan vi tittar ju efter vårt behov. Och den är, som ni säger, könsneutral. Och sen när man ser fördelningen överlag då, så kan vi titta på armén då, som är representerad, så har vi ungefär 11% kvinnor. Sen skiljer det sig från olika förbanden då, att vissa förband, vi har några enheter som skyddscentrum till exempel, där ligger på över 40% kvinnor. Och det är såklart beroende på karaktären och den befattning man söker. Och det är så att det är biologiska skillnader på killar och tjejer. Och där kommer ju styrkan in. Och då är det som jägarförbanden, då är det ett fåtal kvinnor. Likväl som det är ett fåtal killar också som klarar den utmaningen då. Och det vi behöver göra i Försvarsmakten, och inte bara Försvarsmakten, utan det är ju faktiskt ett samhällsansvar också, det är ju att vi orienterar och utbildar våra ungdomar vad det innebär att göra värnplikt. För det vi ser är att tjejer är mindre intresserade, och oftast beroende på att de har för dålig kunskap. Mm. Och de åtgärder vi gjort i Försvarsmakten är att vi har skolinformatörer som går ut första gången ungefär när ungdomarna går i åttonde klass. Och sen så följer man upp då när man kommer upp till andra året på gymnasiet. Och det här behöver vi se över och utöka ytterligare då. Och som sagt, för det är inte bara försvarsmakt, utan hela samhället måste nog orientera om totalförsvaret och det militära försvaret. Det är mitt lite korta svar här nu, om ni har frågor eller något ytterligare. Tack. Och vi vet ju att uniformsyrken överhuvudtaget har ju ungefär samma bild. Det är en typisk manlig domän, och naturligt eftersom det har varit det så länge. Det är ju glädjande dock att se att andelen kvinnor, om jag nu i alla fall pratar om Försvarsmakten, ökar. Så det är ju otroligt positivt. Och Laura, du är ju en att ta tillsammans med ett antal kvinnor nu som också har klivit fram och klivit upp i till ganska höga positioner. Så att nu har vi väldigt starka kvinnor som förebilder också. Så det är jättepositivt. Jag tänkte ju ändå ställa frågan nu till panelen och ungdomarna. Alltså, ett jämställt försvar är ett starkare försvar. Och då tänker jag totalförsvar. Alltså, ett jämnare totalförsvar är ett starkare totalförsvar. Håller ni med om det? Tänker jag. Då får ni gärna göra en tumme upp. Ja, men vad skönt att vi är överens om det i alla fall. Annars hade det här tagit en helt annan vändning. Men jag tänker då att, men varför är det viktigt att fler kvinnor kliver in och tar plats i totalförsvaret? Jag tänker jag ska ge allihopa en chans att svara på den. Jag tänker vi börjar med ungdomarna. Isabelle, varför behöver vi fler? Ja, min tanke var att i samhället i allmänhet är ju balanserat mellan man och kvinna, och det utgör inte direkt några problem, och det är liksom den naturliga gången. Så då tänkte jag, varför ska inte Försvarsmakten då symbolisera samma sak? Eftersom Försvarsmakten ska representera vårt samhälle och vårt folk, så borde väl kvinnor vara lika delaktiga som män. Och sen så tänkte jag också att, eller tänkte utan, jag såg en studie som var vetenskapligt bevisat att länder med kvinnor i militären är mer fredligt inställda än det med bara män. Jag har också hört det någonstans. Jag skrev på någon kurs, hörde jag också det.
Men alltså det jag menar är helt enkelt att det, enligt eller så här, vetenskapligt bevisat ska det vara bättre och fredliga resultat om det är en jämlik militär. Och det handlar då inte om att det ska vara massa kvinnor hit eller massa män dit, utan det handlar om jämställdhet, balans och att vi då behöver båda könen för att det ska fungera bra. Mm. Tack. Alexandra Anstrell, varför ska vi ha fler kvinnor i totalförsvaret? Varför är det viktigt? Jag tänker, hur skulle det annars bli om det bara var hälften av befolkningen som tog ansvar för vårt land? Och vi är ju olika, Laura var inne på det, vi är ju olika som individer men vi också ser ju olika ut. Men det måste ju ändå, tänker jag, man tänker på olika saker och då tror jag att man får med, tror att man får ett starkare försvar, både det civila och det militära. Alltså vi behöver ju skapa ett säkrare och tryggare samhälle och just nu ligger vi efter med beredskapen, det kan vi ju se, inte minst under pågående pandemi. Och jag tror att är vi flera som är med och tar ansvar, då kan vi också snabbare komma fram och få en bättre beredskap och ett bättre totalförsvar som är jämställt. Mm. Tack. Alexandra Völker, varför ska vi vara fler kvinnor? Ja, men tack. Jag tänker att det är tre delar egentligen. Dels demokrati som ni också har lyft väldigt mycket här tidigare och också inledningen. Att faktiskt alla är representerade i att bygga säkerhet. Och det leder liksom till del två, att just att bygga säkerhet för alla. Och det var ju någonstans det som också hela FNs resolution 1325 om just kvinnor i försvars- och säkerhetspolitik handlar om. Att man ser att om det bara är män, som det ofta är. Det är ofta män som sitter vid förhandlingsbordet. Det är ofta män som har varit mest representerade i själva försvarsmakterna. Då ser man inte riktigt till hela befolkningen. Utan då ser man framförallt till de manliga behoven. Och att man har sett att däremot om man får mer kvinnor. Då blir det ett mer av ett såklart. Då ser man hela befolkningen. För då också är befolkningen representerad. Och Isabel, du har ju helt rätt. För det är precis det som 1325 bygger på. Och det är ju liksom precis det forskningen säger. Att om det är kvinnor, om man just tar med hela befolkningen och ser hela befolkningens behov, då blir det också fredligare, då ser man en fredligare utgång. Så att du har helt rätt i det verkligen. Så det är ju otroligt viktigt. Och sen är det ju det bästa också såklart att ha den bästa kompetensen. Och det är ju inte så att, det är klart att den bästa kompetensen finns ju om man ser på hela befolkningen. Och ska vi då få de bästa soldaterna och bästa sjömännen och bästa brandmännen, då behöver det vara från hela befolkningen. Och många av dem är ju såklart också kvinnor. Mm. En väldigt stor del, skulle jag säga. Absolut. Jag tänker, Laura, då, i just Försvarsmakten, varför är det viktigt för er att det just blir fler kvinnor? Ja, det finns ju olika aspekter på det. Först så är det att vi tycker att det här är ju en skyldighet och en rättighet som man har som samhällsmedborgare i Sverige. Vi kan inte utesluta en halva befolkningen från att komma in i Försvarsmakten. Samtidigt så ur våran aspekt så är det ju ett större urval där vi kan välja ut de bästa för att skydda och försvara vårt land. Och då är ju kvinnorna en väldigt viktig del i det hela. Mm. Ja, men verkligen. Tack. Och överbefälhavare Mikael Bedén har ju varit otroligt tydlig med vikten av just för att få ut den bästa effekten. Så att det är fantastiskt att vi är samlade här och har samma mål. Och vi kan ju se... Varsågod, Laura. Nu måste du slå på mikrofonen. Nu så är jag med. Försvarsmakten, nu tittar vi mycket nationellt, men det har ju också betydelse internationellt när vi jobbar i vissa insatsområden. Då är det väldigt viktigt att vi har både kvinnor och män för att vi ska kunna närma oss till den kvinnliga befolkningen i vissa länder där det inte är helt självklart att män pratar med kvinnor och så vidare. Mm. Och där ser vi att det får ju skillnad för den operativa effekten när vi har båda könen representerade. Mm. Tack. Och 2019 då, om vi tittar på statistiken, så var det 16% av tjejerna som genomförde grundutbildningen. Men varför är det så få tjejer då? Jag tänker, Matilda, du har funderat lite på det.
Ja, det har jag gjort. Och jag tänker att det är de mycket manliga normerna som gör att så få kvinnor kanske till och med vill göra värnplikten. Man känner att man inte kan identifiera sig med värnplikten. Eftersom att det ofta kan bli en grabbekultur, och förr var det ju väldigt mycket så. Och det vet vi ju själva att när någonting är okänt för oss, då blir man ju ofta lite tillbakadragen. Men man gör ju inte det. Och kan man då inte identifiera sig så drar man sig ur. Och sen är det ju också ett uniformsyrke. Och som vi tidigare pratade om så är ju uniformsyrken mansdominerade. Och det kan väl också bli en grabbig kultur där som gör att kvinnor drar sig ur. Och inte vill vara med frivilligt. Mm. Det var väl det jag har tänkt på. Mm. Tack. Har du själv funderat på det här med värnplikten? Ja, jag har blivit kallad till mönstring. Eller jo, jag har blivit kallad till mönstring, men jag vet inte när jag ska göra det. Mm. Men jag tror att det blir ganska tidigt, för jag fyller ju tidigt på året. Så det kanske blir här i höst. Ja, så du är inriktad på att du ska göra värnplikten? Ja, och det är ju Lottakåren som har gjort. För de har ju lite militära, vi har ju lite militära utbildningar. Så jag visste ju inte heller någonting. Och jag har ju aldrig hört något i skolan. Det är aldrig någon som har pratat om det. Det är ju typ morfar, och han gjorde ju det för jättelänge sedan. Så att, ja. Jo, men jag har funderat. Jag tycker det verkar kul. Härligt. Laura, jag tänker, vad säger du om det Matilda säger? De grabbiga normerna. Är det ett hinder för att fler kvinnor ska vilja göra värnplikten? Tyvärr tror jag att vi har misslyckats med vår kommunikation. För att jag tror att det där är nog kanske en vanföreställning är fel. Men man inbillar sig att det är så och tror att det är så. Och där har vi en viktig roll att informera när vi gör med skolinformatörerna. För det är absolut inte så som när morfar eller farfar gjorde värnplikt. Det är inte ens så när jag gjorde värnplikt en gång att det har hänt väldigt, väldigt mycket. Utan vi ser också att kvinnorna som kommer hit, att många av dem väljer att stanna kvar i Försvarsmakten. Så att, jag tror inte du ska vara orolig, utan jag gratulerar dig till att du får komma till mönstring och hoppas att du rycker in. För det är en fantastisk tid, ser vi nu. Och vi har ju precis haft muck på många av våra förband och regementen. Där ser vi att det är väldigt många kvinnor som stannar kvar. Och när jag har pratat med dem, jag var ju förbandschef precis innan jag tillträdde som ställföreträdande arméchef och chef Livgardet. Och när jag pratar med de kvinnorna här så säger de att man trodde att det skulle vara mycket mer grabbigt än vad det har varit. Utan de är mycket positivt överraskade. Och det är den bilden som vi har att jobba på i Försvarsmakten. Att förmedla den till våra ungdomar, både tjejer och killar. Och så att våra killar också förstår att ja, men det är inte grabbigt. Man behöver inte komma hit med grabbig attityd. Ja, jag kan bara bekräfta det Laura säger också. Jag hörde också när jag pratade med Lotter som har genomfört värnplikten under året. Och som är väldigt positiva och känner att de verkligen har fått en väldigt bra värnplikt. Så det är kul att höra. Och just också att det är så många kvinnor som väljer att stanna kvar. Det bäddar ju bara för att det ska bli ännu bättre. Jättekul. Jag tänker då, om vi ändå ska försöka lite problemlösning, alltså hur kan vi rekrytera fler kvinnor till totalförsvaret då? Alltså både Försvarsmakten och andra uniformsyrken, jag tänker både den civila och militära delen av totalförsvaret. Jag börjar med dig Deborah, du har funderat lite på det. Ja, förändring börjar ju alltid inifrån. Och detsamma gäller ju Försvarsmakten. Försvarsmakten måste se till att kunna övertyga befolkningen om att det är en trygg arbetsplats. Det är en arbetsplats som har en nolltolerans mot könsdiskriminering. Och man kan ju bara övertyga befolkningen om detta om det är genuint. Det måste ju vara sanning. Målet är ju att bygga upp förtroendet hos kvinnor så att de känner tillit och trygghet till att engagera sig i Försvarsmakten. Och det här är ju normbrytande. Om vi tittar på vården till exempel. Det är ett typiskt kvinnligt yrke. Speciellt förut. Då var det ju ett yrke bara kvinnor fick och kunde göra. Men idag så är det snarare attraktivt för arbetsgivare än om det finns manliga sköterskor. Och detsamma gäller med Försvarsmakten. Fast tvärtom då.
Och jag anser att det finns behov av kvinnliga förebilder. Om vi bortser från de förebilderna jag har i Lottakåren och bara tittar liksom från vanliga Svenssons perspektiv, då finns det väldigt få kvinnliga förebilder i uniform. Det var en kampanj nu i våras, förra året tror jag, som heter Kom som du är. Det var ett jättebra exempel på att lyfta fram olika förebilder och olika individer i Försvarsmakten. Men den möttes av mycket motstånd också. Och många ansåg att det här var så kallat vänstertrams och att Försvarsmakten inte ska hålla på med sånt här, för det är inte deras plats. Men jämställdhet är, det är inte politiskt inriktat. Det handlar om samhällets överlevnad. Det handlar om samhällets utveckling. Och att ha ett jämställt samhälle och försvar kommer inte stanna ner eller sakta ner utvecklingen. Det kommer snarare driva på den. Hur funderar du själv kring värnplikten? Ja, jag vill ju. Men jag har varit nekad mönstringen. Men jag kommer söka frivilligt nu i höst. För jag är stenhård insatt på det här. För jag har praktiskt taget blivit uppvuxen i maskeringsfärg. Så det här, liksom, det här känns som rätt väg. Härligt. Ge inte upp helt enkelt. Bra. Jag tänker, Alexandra Völker, vad säger du? Vad behöver vi göra för att fler kvinnor ska vilja vara en del av totalförsvaret och Försvarsmakten? Ja, men det är en väldigt svår fråga. Jag måste bara säga att jag tycker det var väldigt, väldigt kloka reflektioner här från både Matilda och Deborah. För visst är det ju så att vi växer ju upp med väldigt tydliga normer om vad som är manligt och kvinnligt. Och även om vi hela tiden försöker förändra de normerna så sitter ju de ganska hårt. Och just bilden av att uniformsyrken är ett manligt yrke, den har ju vi alla växt upp med. Och jag tänker att lite här om att liksom det är morfar som gjort värnplikten. Nej, men så är det ju för många av oss och kanske eventuellt pappor också eller sådär. Men det finns ju ganska få av oss som har kvinnor i släkten som faktiskt har varit med i Försvarsmakten. Och det är klart att det har präglat oss. Det har präglat oss att i min generation, då det fortfarande var den gamla värnplikten, då var det ju väldigt självklart för killar att ta ställning till om man skulle göra värnplikten. Men det var inte lika självklart för kvinnor, för kvinnor var det frivilligt. Och det är ju bedrövligt egentligen att det var olika regler och det har ju satt sin prägel. Och det är ju någonting vi behöver jobba med ganska långsiktigt, att verkligen förändra just den bilden och de normerna i samhället och synen på vem som platsar i Försvarsmakten. Mm. Och där är ju också just de här frivilliga försvarsorganisationerna som Lottakåren och inte minst Ni Unga Lotto jätteviktiga just till att nå ut till unga kvinnor och liksom föra igång det samtalet om att ens tänka tanken, är Försvarsmakten någonting för mig? Det tror jag är otroligt viktigt. Och där är ju också såklart den könsneutrala värnplikten också otroligt viktig. Att just nu är det ju alla som måste göra så att fylla i mönstringsunderlaget och därför faktiskt fundera på, är det här någonting som jag är intresserad av? Och det tycker jag är ett viktigt steg. Sen är det ju en utmaning, och det vill jag ändå bara slänga in här, och jag har inget riktigt förslag på hur man ska göra stället, och jag har all respekt, jag vet att rekryteringsmyndigheten gör ett otroligt viktigt jobb och har liksom försökt verkligen granska mönstringsunderlaget utifrån också ett könsperspektiv och sådär. Men det faktum att mönstringsunderlaget bygger på självskattning gör ju att väldigt många kvinnor faller ju bort redan i mönstringsunderlaget. För att man kanske exempelvis underskattar sin egen förmåga. Att när man faktiskt kallas till mönstring så bygger ju det helt på individens egen uppskattning av sig själv. Och sen så när de faktiskt blir uttagna, då bygger det ju på protesterna. Men det gör ju som sagt att många kvinnor faller bort redan innan. Så därför är ju just det här arbetet inför att få kvinnor att ens vilja, att tänka tanken, att känna att det här är någonting för mig. Det tror jag är bland det absolut viktigaste. Och där måste vi alla hjälpas åt från politikens sida, frivilligorganisationerna, Försvarsmakten själv som också Deborah pratade mycket om. Det är otroligt viktigt. Så det finns inga enkla svar, men det är ett väldigt stort jobb vi behöver göra och det måste liksom börja tidigt. Och att man är ute i skolorna exempelvis är ju en väldigt viktig del, men jag tror vi måste jobba ännu mer just från tidiga åldrar och ut till unga tjejer.
Alexandra Anstrell, vad säger du? Hur ska vi rekrytera fler kvinnor? Ja, det är ju en väldigt bra fråga. Inte alldeles enkel. Jag tänker att, jag tror det var Deborah som var inne på att det är viktigt med kvinnliga förebilder. Och det tror jag också är jätteviktigt att alla som finns i organisationerna verkligen försöker ta på sig det ansvaret. Att det här är viktigt och jag behöver också försöka nå ut bättre med det. Jag hade ju mönstrat alla dagar i veckan om jag var 17 år idag. Nu var jag ju inte det. Men med den information jag har idag. Jag var ju ung Lotta i Östersund på den tiden när det begav sig. Men sen kom annat i vägen. Men jag tror att det var Laura som var inne på det här. Att ha tidiga skolinformatörer i skolan tror jag är jätteviktigt. Och tyvärr har mina barn inte fått ta del av en skolinformatör. Men nu fick ju till exempel min son följa med mig på flygdagen förra året. Och han var väldigt inne nu på att komma vidare. Min dotter som ska då mönstra i år är inte alls intresserad. Och jag tror att det beror mycket på att hon inte har de kunskapen. Och hon är också ganska snabbt säger nej, jag vill inte veta, jag orkar inte, jag tänker inte. Men får man in det tidigt och få reda på vad det är och varför. Och där tänker jag att frivilligorganisationerna är så jätteviktiga. För att det är så väldigt många fina ungdomsverksamheter. Mm. Och sen tänker jag att de som ändå är i Försvarsmakten eller som väljer att sluta, de kvinnor som slutar, måste man också ha en bra exit-samtal, det ska man ha med alla, men så varför väljer man att sluta? Det är ju också en viktig fråga för att fundera på hur får vi in fler? Och fungerar det att hålla på med totalförsvar tillsammans med sitt livspussel? Om man vidareutbildar sig så finns det möjlighet att bo kvar där man bor, eller måste man flytta, måste man rycka upp familjen och flytta till något helt annat ställe, eller går det att lösa på ett annat sätt inom organisationen? Jag tänker, har man barn och man är ensamstående, eller om båda föräldrarna är krigsplacerade, finns det riggat i kommunen för barnomsorg om det blir höjd beredskap? Jag tänker, det finns ju jättemånga fina resolutioner och intentioner, men om det inte funkar på golvet så blir det ju egentligen ingenting av. Och sen tror jag att det var Matilda som var inne på det här med normer. Det behöver ju vara en riktigt bra, schysst organisationskultur. Och den bygger ju alla, den är ju alla med och bär. Då måste man ju också våga säga stopp om man inte tycker att det är något som funkar. Och det här som jag var inne på tidigare, basala saker måste funka. Det måste finnas kläder, det måste finnas trosor som passar en 45-åring som har fött två barn. Det är liksom viktiga saker. Ska man ta ansvar och skydda Sverige, måste det också fungera, det basala. Ja, men verkligen. Stora frågor är det och inte helt lätt att svara på definitivt. Och det är en mångfacetterad fråga. Laura, du var ju inne på det lite tidigare just med kommunikationen. Men hur funderar du just på det här med hur får vi fler kvinnor? Ja, vi sa just vi gör ju de åtgärderna att vi har skolinformatörer som går ut. Och det kan vi göra på bredare front. Jag skulle kommentera lite när vi pratar om varför det är så få tjejer som kommer in. Det här med självskattningen, den kommer att ta bort vissa delar och det är inte vi som har beslut, utan det är TRM och syn att de inte är här då. För vi ser att det finns en tendens att tjejer ofta nedvärderar sig själva och skriver att de inte är så starka och så vidare, och då blir man ju bortgallrad direkt. Och här har vi de här fysiologiska skillnaderna, men ibland tror jag våra tjejer ute tror att det är mycket hårdare än vad det är, så att säga. Så där har vi en liten väg att gå, och här har vi också en väg i armén att titta på, att kan vi ställa samma fysiska krav. Ja, vissa befattningar där är det självklart, men det finns andra man kanske kan ha ett annat fysiskt krav, så där kan vi i Försvarsmakten bli bättre på. Jag tror också det är viktigt med förebilder, och det börjar bli en hel del i Försvarsmakten, och när jag pratar med de yngre tjejerna så har de ju svårt att se, kan man förena familjeliv, kan man ha barn och så vidare och göra karriär, och ja, det kan man. Jag har ju själv gjort det och hade två små barn, och när jag började chefsprogrammet och läste att jag var slöjtnant, då hade jag en 3 månaders bebis när vi började med introkursen och så vidare, och det gick alldeles utmärkt. Och det vi försöker göra till exempel när vi har insatser, då har man ju anhörigföreningar och som stödjer familjen som hemma. Så jag tycker att där har Försvarsmakten kommit väldigt, väldigt långt.
Sen tyvärr så tror jag fortfarande det finns en uppfattning att när man kommer till Försvarsmakten, ja, då blir man kränkt. Och att vi har haft kränkande fall och man har betett sig illa, ja, vi speglar ju övriga samhället. Skillnaden i Försvarsmakten är att vi har nolltolerans, att du kommer inte undan med de fallen vi upptäcker. Att det blir, att vi kommer bli helt förskonade från det, det tror jag inte, utan vi är människor och vi kommer, ibland är det, man drar ett dåligt skämt och så är det någon så illa vis och så vidare. Det viktiga är att man agerar. Och det tycker jag Försvarsmakten är väldigt tydliga. Man har ingen plats här. Så att här tycker jag inte man ska känna en oro att oj, kommer jag hit så blir det bara väldigt grabbigt och så och vidare. Jag har själv varit väldigt många år i Försvarsmakten och även om inte jag hade de här förebilder som jag i princip varit först på alla, så har inte jag känt den här oj, nu måste jag ha en kvinna för att se upp till och så vidare. Och alla är vi individuella. Jag tycker det har varit en fantastisk tid i Försvarsmakten och är också. Så att jag tror att vår kommunikation behöver bli mycket, mycket bättre. Och förebilder, ja, det ser jag tydligt. Jag har en lilla syster som är yrkesmilitär. Jag har en dotter som ska mönstra och hon kan tänka sig att bli yrkesofficer. Och jag har en son som mönstrar och som ska rycka in och göra värnplikten nu då. Så att, ja, jag tror också det att sprider man positiva delar av Försvarsmakten så kommer det locka till sig väldigt många fler. Och jag ser också dotterns tjejkompisar har ju hängt med henne och har sett mig och så vidare. De är också väldigt positiva. Så där har vi en väg att gå, men som jag sa tidigare, det är inte bara Försvarsmakten utan det här är ju hela samhället som måste göra en positiv reklamkampanj för hela totalförsvaret. Det är mitt väldigt korta svar här, för det här skulle man kunna prata väldigt, väldigt mycket om hur vi skulle kunna attrahera. Och ni i Lottakåren, ni är ju levande reklampelare, för ni pratar ju så gott om Försvarsmakten bara på det här webbinariet, att jag är övertygad att det sprider ju ni högt och vitt och brett i er bekantskapskrets, så att ni är ju jätteviktiga i den här kampanjen och ni kanske inte tänker på det, att ni är ju levande reklampelare. Ja, tack för det. Vi strävar verkligen för att hjälpa till med det, så att, tack för det. Ja, och jag tänker också att just det här med att värnplikten under lång tid har ju inte varit, även när det var enbart män som gjorde så var det ju på slutet också väldigt få som gjorde. Så kunskapen i samhället är ju väldigt låg, även om den kanske ändå fortfarande finns lite kvar i familjen då, som sagt, på alla fall på den manliga sidan. Så jag håller definitivt med om att vi måste ju verkligen hjälpas åt allihopa. Jag tänkte jag ville slänga ut en fråga till ungdomarna. Isabel, Matilda, Deborja, just det här, alltså, hur går snacket bland era kompisar i den här frågan? Alltså, hur ser de att de vill, hur tänker de kring värnplikten? Bland mina Lotta-kompisar så är det ju en väldigt positiv inställning. Det är ju, säger sig nästan själv. Men bland mina civila kompisar så är det liksom, antingen så vet de inte tillräckligt om det, de har väldigt lite information, de har inte fått veta liksom vilka möjligheter de kan få med det. Ett argument jag har hört väldigt ofta är att de vill inte slösa ett år på någonting de inte liksom tycker är värdefullt. De anser inte liksom att det här är en investering i ens egna utveckling. Utan de anser att det är en slöseri med tid. Och det är ju någonting man måste se till att sprida mer om, att men det här är möjligheter istället för att det här är liksom någonting du måste, alltså det här är inget negativt, det här är bara positivt typ. Mm. Ja. Jag håller också med om det väldigt mycket, att just bland de som jag träffar inom Lottakåren och inom själva organisationerna är väldigt pålästa. De vet mycket om att det är bättre att göra värnplikten än att egentligen inte göra det. För det ger dig så mycket erfarenhet och så mycket kunskap. Men bland mina vänner som inte är med i någon organisation så är det mycket mer, åh nej, jag vill liksom, det är mycket så här tvivel och att det ska vara jobbigt och att, de ska, att folk ska skrika på dem. Hör jag mycket att de ska bli jagade och alltså att folk skriker på dem. Man ser ju det att USA har ju mycket sånt, ah, står de och så ska de skrika på folk. Men
Sverige har ju en helt annan system på sånt. Och jag har inte upplevt att någon har gått och skrikit på mig i alla fall. Men det är väldigt mycket brist på kunskap, säger jag i alla fall. Speciellt där, bland mina kretsar i alla fall. Det är många som bara, varför ska du göra lumpen? Det är bara killar som gör det och det är bara, de kommer bara skrika och de kommer bara göra det och det kommer inte alls vara bra. Så upplever jag det i alla fall. Matilda? Ja, mycket samma som de har sagt. Och sen något annat som mina vänner har sagt är ju att, men det finns ju andra som gör. Jag behöver inte göra för du gör ju. Du kommer ju göra det, så då behöver inte jag göra det. Så de tänker väl att, men för det är ju väldigt få av mina vänner som blir kallade till mönstring, och då tänker de att behovet inte finns. Men det är nog också det här att de inte förstår vad det innebär att liksom totalförsvaret och försvaret. Ja, att man inte vet vad det innebär. För jag tror att vet alla vad det innebär, då skulle nog väldigt många vara intresserade. Om man verkligen vet vad det innebär och vad det gör för landet och för befolkningen och samhället och demokratin. Mm. Ja, men verkligen. Stort tack för alla era reflektioner. Fantastiskt att lyssna på. Jag tycker att det här ger ju verkligen hopp för framtiden. Jag tänker att jag har kikat och sett om det är några frågor ifrån publiken. Jag har inte sett någonting än. Rebecka, du får flagga annars om det har dykt upp något. Jag tänker Alexandra och Alexandra, nu när ni lyssnar på ungdomarna så här och ni som sitter i politiken och någonstans ändå ska ta beslut som gör att det blir, jag vet inte om jag ska använda ordet bättre, men att det går framåt. Vad tar ni med er liksom från det här, och hur känner ni att ni vill liksom gå vidare med att det här ska jag göra för att fler kvinnor ska vilja söka sig? Jag börjar prata. Nej, men jag tänker här måste ju vi också vara goda förebilder. Det handlar ju om hela demokratin, att det faktiskt man, jag vet inte vem av tjejerna var det som sa att min röst räknas. Så är det ju verkligen. Och då man lyssna in, vad är det för problem, hur kan vi ta ansvar för det i de höga besluten, sen kanske det beslutas av på Lauras nivå eller vart det beslutar man, så att man ändå har en kommunikation hela tiden, så att man inte försöker dölja saker eller så, utan en öppen dialog hela tiden hur man kan göra saker och ting bättre. För det är klart, alla organisationer har sina problem, men då måste man lösa det, de är ju till för att lösas. Jag tänker att jag har redan haft ganska många debatter i kammaren om jämställdhet inom Försvarsmakten till exempel. Om en del basala saker som att just kläder ska funka. Att det ska fungera med livspusslet och så vidare. Och här jobbar man ju framåt hela tiden. Laura var inne på hur det fungerade för henne. Och vi har pratat om hur ÖB har varit tydlig med nolltolerans mot kränkningar. Men det handlar också om liksom dig och mig som är inne i det här. Hur behandlar vi varandra? Också vi tjejer gentemot varandra. Det är liksom, tänker jag, man måste hela tiden fundera på hur man får tänka vad man vill. Men man får inte bete sig hur man vill. Liksom. Mm. Och jag tror att det är viktigt att vi lyssnar in, funderar på hur kan de här problemen lösas. Kan vi ta några beslut i riksdagen? Sen kan det också vara så att det räcker med att någon av oss, Alexandror eller någon annan politiker, faktiskt frågar om saker som han har sett. Jaha, det har man inte riktigt tänkt på. Så händer det saker utan att man ska behöva ta massa beslut högst upp. Utan, ja, det är den här dialogen tror jag som är jätteviktig. Mm. Verkligen, tack. Alexandra Wölke, vad tar du med dig och hur kommer du se till att fler kvinnor vill kliva in och göra en insats? Tack, och jättestort tack för att jag överhuvudtaget fick vara med. Det här är ju en av de absolut viktigaste frågorna, tycker jag, av just alla de aspekter som redan har kommit upp i det här seminariet. Det är ju en av de viktigaste delarna egentligen för att verkligen också bygga ett starkt totalförsvar i Sverige. Man får verkligen inte glömma den här frågan. Det här är inte en sidofråga, det här är liksom en av kärnfrågorna skulle jag säga.
Och jag tycker att det har varit framförallt så otroligt intressant att få lyssna på er unga lottor. För era perspektiv är ju otroligt viktiga, så som också den andra Alexandran redan har varit inne på. För just också era berättelser om varför ni vill göra värnplikten och varför era kompisar inte vill göra det exempelvis. Det är ju några av de absolut viktigaste perspektiven för oss, att vi faktiskt gör rätt saker. För det är så lätt att vi från politiken kan göra också fel saker. Ja. God vilja, men som slår fel. Liksom. Saker och ting förändras snabbt. Så att den dialogen är otroligt viktig. Och jag hoppas att vi får många tillfällen att mötas framöver. Det skulle vara otroligt spännande att få träffa er mer direkt. Sen vill jag också bara slänga in det faktum att en av de frågor som jag också tror är otroligt viktig. Och som vi jobbar mycket med i partierna. Men som där vi också verkligen har en resa att göra, det är ju även kvinnor när det kommer till säkerhetspolitiken. Mm. För inom politiken så har vi ju precis samma utmaningar tyvärr som vi har i liksom, totalförsvaret i stort. Det är otroligt få kvinnor som är försvarspolitiker och som jobbar med säkerhetspolitik. Och det är också ett problem av precis samma skäl. Så det är ju en resa som vi gör parallellt och som jag skulle säga är otroligt viktigt, för det är liksom, vi måste både få ett mer jämställt totalförsvar och försvarsmakt, men då behöver även liksom politiken hänga med och vara lika jämställd. Det borde vara, eller borde till och med gå först, kan jag väl, kanske egentligen tycka, men här och nu så hoppas jag väl att vi ska jobba på lika snabbt. Så att det tycker jag också är otroligt viktigt, och det är just att medskicka är väl också att förutom att engagera sig i totalförsvaret och i frivilliga försvarsorganisationer, så hoppas jag att också många som faktiskt vill engagera sig i politiska partier och driva på försvarspolitiken därifrån. För det är ju också otroligt viktigt, och vi vill väldigt gärna ha era perspektiv även där. Ja, men eller hur? Alla nivåer naturligtvis ska vi ju vara engagerade i. Jag tänker Laura, vad tar du med dig från idag och hur jobbar du, jag tänker dagligen i ditt jobb, för att fler kvinnor ska vilja kliva in och vara en del av Försvarsmakten? Ja, dagligdags så kan man säga att då sitter inte jag och jobbar just med de frågorna, utan jag har ju andra frågor. Men övriga Försvarsmakten jobbar ju aktivt hela tiden. Som jag sa, vi gör kampanjer och vi pratar med våra kvinnliga värnpliktiga för att behålla dem. Och det vi kan göra, det är ju egentligen som jag själv, att det är ju vara ett föredöme och berätta om min tid. Där jag både lyckats göra karriär, haft barn, varit i utlandstjänst 4 gånger. Så vidare att det går och förena, så att det är på så vis som vi kan bidra. Men de här frågorna tar vi, de kommer upp med jämna mellanrum här. Så att det här är någonting vi jobbar med aktivt hela tiden i Försvarsmakten. Och varje regemente har en jämställdhetsplan. Och vi har ju inte kvotering i Försvarsmakten, men däremot så har vi positiv särbehandling. När man har 2 stycken kandidater som är likvärdiga, så väljer man då och ta kvinnan. Och det är väldigt också viktigt, för här tror man ju ofta att det kvoteras, men så går det inte till. Så att vi värnar om alla våra anställda, men och vi jobbar hela tiden på att få hit fler kvinnor också. Hela mångfalden, så att säga. Mm. Och om jag vet inte om det här var sista ordet som nu får, så jag passar på att tacka er i Lottakåren för att ni på er fritid väljer att ställa upp att försvara Sverige. Det är väldigt viktigt, så att från arméns sida vill jag passa på att tack er, och ni tjejer, lycka till på mönstringen och väl mött när ni rycker in, och jag är övertygad om att ni kommer ha känslan att ni vill stanna kvar hos oss. Annars har vi misslyckats. Tack så jättemycket. Tack så otroligt mycket alla i panelen, alla ungdomar för den här diskussionen. Det var jätteintressant. Och jag lämnar över till Karin. Tack så jättemycket för det. Vilka fantastiskt kloka inspel som vi har fått här idag. Vi tänker att vi ska avsluta med en liten bild som alldeles strax ska komma upp här. Nu vill det inte som jag vill. Nu så. Jag tänker att vi, innan vi tackar för allas medverkande, så tänker jag att jag lämnar över ordet till Deboria som vill informera lite mer om vad Unga Lottor har på gång.
Ja, först och främst vill jag tacka alla som var med. Det är väldigt kul att vi har fått sitta och prata med er. Just nu håller vi Unga Lotta på med en kampanj på sociala medier. Där vi pratar lite om olika saker vi tycker är viktiga. Vi har pratat lite om krisberedskap, vi har pratat lite om vad man kan göra inom vården som frivillig. Och just nu, inlägget idag handlar om ryktesspridning. Och allt detta görs på Unga stärker unga på Instagram. Och det är jag och Isabella och Matilda och 6 stycken där till, tror jag, som har suttit och planerat ihop det här och ville helt enkelt få ut våran röst och sprida ett budskap. Så jag rekommenderar er verkligen att gå in på den och kolla lite igenom vad jag har gjort de senaste veckorna. Jag tänker att vi ska säga hej då till Alexandra Völkner. Jag vet att du behöver springa vidare till nästa. Så stort tack för att du var med oss den här stunden. Så, ja. Förlåt Karin. Ja, jag skulle vilja säga stort tack till allihopa. Och jag tänker att vi tackar även Svenska Lottakåren för att ni har tagit initiativet. Och ifall det är någon av er som vill stanna kvar här för att prata lite mer informellt, så tänker vi att vi stannar kvar här. Vi stannar inspelningen och som sagt, alla ni som är intresserade av att få kontakt med ungdomarna kan också kontakta dem via info@svenskalottakåren.se. Stort tack till alla som har följt det här och alla som har medverkat.